Jag hade jättegärna velat vara kvar här med dig längre, men tyvärr så tar kvällen slut här. Det var ju synd. Tycker du det? Ja. Men jag har faktiskt en fråga kvar till dig. Mm. Och tänkte fråga ifall du skulle vilja ta emot den här rosen från mig redan nu. Ja, det är självklart. Ja. Vill du det? Ja. Tack så jättemycket. Vad glad jag blir. Tack. Vad glad jag blir. Ja. Vad glad jag blir. Blir du det? Stanna lite längre. Ja. Har du haft det mysigt? Få ge dig en puss. Jag skulle jättegärna vilja ge dig en. Nej, jag får inte. Nej. Oh, vet men du varför? Jag tycker det är bra. Alltså jag vill jättegärna ge dig en puss. Du är jättevacker. Otroligt vacker. Tack. Och du är helt fantastisk. Men jag känner bara att jag vill respektera alla andra också. Ja. I början och verkligen bara ge ja, alla tid alla. Innan. Ja, men alltså. Nej, men jag, du är helt fantastisk. Ja. Jag vill ändå visa respekt. Och ja. Jag, nej, men det, alltså, det är så jag, bra. Det, nej, ja, ja, men alltså 100%. Mm. Ja, men jag tycker det är, ja. Ja. Nej, men nej, det är absolut.